Det här är ju ganska stora grejer, guldägget inom reklambranschen. Till och med ganska allvarligt. Det tycker ju en hel del andra i varje fall. Vad tycker du? Ja, det är allvarligt. Men det är en bra sak för att... Och det påmuntrar alla som håller på med den här reklam, annons, att utveckla den här och sen göra sin bästa. Att den har ju bättre kvalitet och man måste verkligen, de har sagt att den är ju, det är väldigt, väldigt svårt att komma in den här i juryn, väldigt stenhårt, så sa de. Men jag tycker att det är ju... Det är bra för den här alla företag som är med, som skickar in deras film eller reklamfilm eller annonser och olika saker som de kan skicka in. Det lyfter kvalitet av den här hela, hur man ska kommunicera. Och jag tycker att det är viktigt och det är väldigt bra att ha sån tävling som man gör varje år.